Kandidat nummer 3. Är dörrar till för att släppa in eller stänga ute? Speedgate är en välkomnande spärrgrind som tack vare ett modulkoncept kan anpassas till en mängd olika miljöer och passersystem. Gunnebo Entrance Control och T-Design har med Speedgate skapat en flexibel snabbsluss som kombinerar estetik och säkerhet. Ett strålande exempel på hur effektiv och människoanpassad design föder internationella försäljningsframgångar.